Det svåraste med att prata om min synnedsättning är att försöka förstå folk hur pass dåligt jag ser. Vad innebär det liksom i vardagen om du ser under en viss gräns? Så i den här VR-simuleringen har vi försökt ha en rätt så vanlig sport, fotboll. Det är faktiskt den största blindsporten som den är idag med flest utövare. Det var stora utmaningar, det där med att göra det realistiskt, med svårigheten att ta fram olika suddigheter i synfältet. Ett företag som Toyota går ju inte in i vad som helst och då är det ju otroligt stort att de väljer att gå in och stötta parasporten. Att man då tar in Dr. Sabina i det här arbetet visar ju bara på seriositeten i det, eller att man faktiskt vill göra det på riktigt. Då har vi använt egentligen olika typer av linser eller glasbitar, kanske man kan kalla det. Med de olika typer av suddighetseffekter, till exempel vaselin på. Fotograferat av det och sen använt det som filter för att kunna skapa den här VR-simuleringen. Utmaningarna att försöka hitta rätt nivå på hur suddig syn motsvarar i VR-simuleringen jämfört med att testa det på en syntavla var inte heller lätt. When competing in visually impaired football, your visual defects are classified in three different ways. You are now going to experience them. Det här är ett helt fantastiskt initiativ tycker jag för att visa allmänheten och man kan liksom prova i verkligheten hur är det liksom att ha så dålig syn, vad ser du då? Eller vad ser du inte? Vad jag vet så är detta i alla fall den första VR-simulering som faktiskt visar ungefär hur det ser ut med olika typer av synskador. Jag tror man kan använda detta på flera olika plan. Inte bara till sportevent, utan kanske även bättre förståelse i samhället. Folk kommer säkert se det när de spelar fotboll, att först blir det kanske väldigt konstigt, men sen lär man sig att livet i stort kanske, att det blir lite annorlunda. Man får hitta sina egna vägar lite grann. Man också visar möjligheterna som kommer med en synnedsättning, till exempel att vi behöver inte alls sluta spela fotboll och göra fantastiska saker och uppleva hela världen. Liksom, trots att du ser så här dåligt så är allting möjligt.